fåglar. Fakta om fåglar. I världen finns det cirka 9000 olika fågelarter. I Sverige finns det cirka 350 olika arter. Alla fåglar lägger upp. De flesta fåglarna förutom pingvin och strut. Ja, skelettet måste vara lätt för annars kan det inte lyfta sin egen kropp. Rovfåglar har färdig i bra syn och flyger väldigt högt. Och för att de ska kunna se deras byte, till exempel små möss. Hanar och honor. Det är väldigt att hanar och honor är olika. Hanarna brukar vara vägrade för att imponera på olika honor. Hanen brukar vara bruna för att kunna gömma sig bland alla snarnade ruva. Klara specias ska gripa sitt byte och hållas om fåglar så att de inte kan flyga iväg. En lösångare kan gripa som en trädgren som den sitter på. Gräsänder har simhud mellan tårna, simmar mycket. En australisk tonfalk. Faktum fåglar. Fåglar var en av världens första djur. Vissa fåglar flyttar på vintern till varma länder så länge andra fåglar stannar kvar på vintern. Nästan alla fåglar bygger bo på hösten. De flesta fåglarna kan inte flyga, men det finns mycket mer fåglar i världen som kan flyga. Alla små fåglar är vegetarianer, men de stora fåglarna är inte vegetarianer. Det finns cirka 120-130 fåglarter som har dött ut. Cassowary är världens svagaste fågel. Cassowary är världens svagaste fågel. Cassowary är en stark så att den kan ta sönder en bil. Fin fågel, va? Här är olika till exempel. Framrygg, nacke, örontäckare, näsa, med.